Hej och välkomna tillbaka till en ny video. I dagens video blir det fotboll på schemat och jag ska lära er ett speciellt fotbollstrick. Det här är faktiskt mitt favorittrick och jag har tagit inspiration till tricket från några som kallar sig själva för Skill Twins. De kallar det här tricket för Ninja Akka, men jag har valt att göra om det lite till ett trick som jag personligen gillar lite mer. Så nu drar vi igång. Okej, så första steget är att med sin svaga fot, i mitt fall vänster, dra bollen mot sin starka fot som man sedan kickar upp för att skjuta med andra foten. Okej, så nästa steg är ett viktigt steg, vilket är då man ska försöka pricka bollen i rätt höjd med foten. Detta kan ju vara ganska svårt om man inte får upp bollen tillräckligt högt. Så se till att ni kan steg ett först och att ni får upp bollen i luften. Då är det viktigt att ni får den tillräckligt högt upp, för att om det kommer för långt ner kommer ni kanske missa bollen. Eller om det kommer för högt upp kommer ni skjuta under den.